was der Nier kann, der steht voll Stamm und für Saison hier. Schau, Gott, wo lite fel och här kommer en jättetackling från Carl Johansson. Mathisen, ja, de lirkar sig ur den där knepiga situationen, Sirius. Där är Carl Johansson först två gånger om. Markovic som står upp och gör det bra. Viktig brytning från Carl Johansson, men då saknas det en mitt med egentligen vilket försvar som helst. I stundom är de fortsatt duktiga på att komma in här, det vill säga i mellanrummet. Men de har svårt att få slutprodukt och riktigt. Och då står rätt för att få andra bollen. Rosengren. Ställningsläge. Bjarnason finns i en intressant yta. Och då är det en väldigt viktig brytning från Carl Johansson. Avgörande där. Ja, det var det. Desperation sen från Sundsvall försvaret som tar bort. Titta på Carl Johansson. Elbosidi mot Johansson. Ja, det ska vara frispark för Carl Johansson som tar sig in före. Jordan Larsson, god teknik. Här är Jordan Larsson. Där är Carl Johansson. Han står för en formidabel insats. Steven Jakob får ett svar på det här möjligen. Han gör sig nämligen redo för att hoppa in i IFK Göteborg. Alamari gör det där. Ja, så står man och sover lite grann i Falkenberg. Det är väl för väl då att inte alla gör det, för den där brytningen är superb, Kalle Johansson.